Hej Eden, vad tycker du om det här pratet som får gå här nu? Ja, vad ska jag säga? Det är lite svårt. Det finns väl både nackdelar och fördelar med EU, men... Ja. Jag vet inte. Kanske Sverige ska hålla sig för sig själva, eller? Jag tror det. Ja, jag tror också det. Mindre länder klarar sig lite lättare i kristiden, tycker jag. Jag tror det, ja. Vi kommer att förlora säkert mycket makt, eller att bestämma över oss själva. Det kommer de andra att göra. Det blir nästan diktatur då. Ja, det blir ju diktatur. Ja, det blir lite diktatur. Diktera vad vi ska göra. Ja, det tycker jag med också. Ja. Det är en vi ska steg mot nästa globalisering. Det är bara det. Ja. Det kommer att finnas två stater i framtiden. USA och sen EU. Ja, det är sant. Och vi får hoppas på Ryssland också. Pass på hund och skicka det. Ja, ryssarna är inte farliga. Ryssarna är inte farliga. Det är mest snälla, tror jag. Vad sa du? Ryssarna är inte farliga. Det är mest snälla. Jo, det är mest snälla. För det var Sverige som kämpade mot ryssarna för 300 år sedan. Ja. Och svenskarna som började ju. Och sen har det inte varit någon krig. Ja. Så de kommer inte... Nej, Sverige. Nej. Ryssarna, de bryr sig inte om oss. De har det gått bra som de har, vet du. Ja, vad fan ska det här göra? I så fall ska vi ta en brytning med dem, så kommer han Putin. Ja. Vad tror du med det här? Lopp, förstår du? Lopp, förstår du? Vad håller ni på med där? Vad gör ni där? Jag vet inte. Det är en sån kvinnomöte. Pin-up. Pin-up-tjejer. Är det pin-up-tjejer? Samtidigt. Ja, det måste jag. Jag visst fan. Så här, loppis bidrar till min blöta fest. Bidrar till min blöta fest. Ja, det är vilken fest ska det. Ska vi åka till fest? Då åker vi på fest med. Vi kan åka på fest. Det gör vi, tack. Det är vi tillsammans. Det gör vi, tack. Gammal raggare. Ja, okej, tack. Thank you.